Ja, då har vi kommit in mer på Newtons lagar, va? Det rullar på. Och nu är vi inne på Newtons andra lag som jag ska prata om nu då. Så jag har förberett två exempel som jag ritat som jag ska diskutera utifrån då. Och det vi ser här då är min övre bild då, det är det första exemplet då. Så har vi någon form av massa som står på ett bord då. Och så har vi fyra krafter utritade, en tyngdkraft, en normalkraft från bordet som verkar på massan och så två stycken krafter F1 och F2 som på något sätt drar den här lådan eller vad den är åt varsitt håll då. Om jag så att säga ska räkna ut då summan av krafterna, eftersom krafter är ju en vektoriell enhet då, så ska de ju plussas ihop då vektoriellt då, va. Så hur gör man det egentligen då? Ja, det första är då, eftersom det är vektorer, man kan göra det grafiskt, va? Då ska man göra det grafiskt då tar man ju så att säga, sätter bakänden på pilen, på den andra pilen i så att säga i huvudet på den första pilen och så vidare, va? Vi kan ju göra det då. En gång i livet ska man göra det. Så om jag då tar så att säga min kraft F1 då, den lutar ju så där. Om jag har en skala då, så är det ungefär 3 cm och så minus 1 cm då. Det här är ju skalenligt ritat. Om man då skulle säga att vi har skala 1 newton då per centimeter då. Men då ser vi att kraften F1 då, den pekar ju då där och så var det ju minus 1 va. Så va. Flyttar den hit ut. Oj. Det var lite färg. Här har vi F1. Så då har jag ju flyttat den bara hit bort. Samma riktning, samma längd. Va? Det får man ju göra. Och sen då vill vi plussa på då. FG då tar vi. Den är ju 3 rak ner. 3 rak ner. FG. Sen tar vi F2 då, och då ser vi att den har ju faktiskt samma vinkel som den där. Det är bara den jag pekar åt motsatt håll då. Så den ska ju gå 3 bort då. Typ 1 upp. Då kommer vi hit bort. Så nu har vi plussat på F2. Och sen ska vi Fn då som är rakt upp då 3 cm då. Och då ser vi att vi kommer tillbaks till början igen va. I och med att vi kommer tillbaks till början va, då betyder det att svaret, den resulterande kraften är ju den pil som bildas mellan min sista pils huvud och min första pils start va. Och här är ju det samma punkt, så avståndet där mellan är 0. Alltså summan av krafterna 0 va. Men vi kan göra det här matematiskt såklart, va? Det är det man ska lära sig då. Och för att kunna göra det då skriver vi upp vektorerna då. Och vi skriver då dem på, alltså så att säga, i deras komposantriktningar då. I enhetsvektorernas riktningar då, i och j va. Det betyder att vi måste införa koordinatsystem. Och det får vi rita precis som vi vill. Men jag kan ju rita in det själv. Och välja då att i min figur så väljer jag att rita in koordinatsystemet på det här sättet. Då. Så i den här riktningen och j i den där riktningen. Då. Det är en ganska vinkelrätt såklart. Då. Det är ett bra sätt att rita in det just i det här exemplet. Då. Så när vi då skriver upp då våra krafter då på så att säga komponentform då. Det vi gör egentligen är att vi skriver då hur många gånger så att säga en skalär, alltså gånger enhetsvektorn i den här riktningen är komposanten då för till exempel kraften F2 då. Så om jag börjar med det då och skriver upp att kraften F1 är ju då komposanten då när komposantet delar den, då får jag ju den där pilen va. Där är någonting. Och sen är det ju en pil så där va. Så va. Vi ser att den där pilen pekar ju neråt och den pilen pekar ju åt höger. Va? Så det här är summan av de två bilarna blir den pilen. Va? Det är samma resonemang som här. Va?
Men det fiffiga nu är att de här pilarna pekar ju precis i de här riktningarna som mina enhetsvektorer. Så då kan jag ju beskriva det utifrån enhetsvektorerna. Och vi kör ju att en newton är per centimeter i skala här. Va? Den där var ju 3 centimeter åt vänster, det vill säga motsatt i riktningen. Då. Så det blir ju, har vi alltså siffran 3, skalären 3, gånger vår enhetsvektor. Så då har vi alltså minus 3 newton gånger i-vektorn. Då. Och sen är det minus 1, för den pekar ju neråt, va? I motsatt riktning av i-riktning. Då. Minus 1 newton i g-riktningen. Så kan jag göra samma sak då med nästa kraft. Ska vi ta, kan gå varvet runt och vi tar Fg. Då ser vi att Fg, om jag komposant uppdelar Fg i mina riktningar av enhetsvektorerna, va? Då är det är samma sak som hela den. Det är samma vektor, den har ju ingen komposant i i-riktningen. Och den pekar ju minus g-riktningen och den var längden 3, va? Så den här hade ju 0 newton då i i-riktningen då. Minus 3 newton i g-riktningen då. Sen är det den där då. Och vi kan ju se att den är i princip lika som F1 fast den pekar åt motsatt håll bara. Så här får vi ju den här komposanten då. Som är alltså i plusriktningen. Och sen får vi också en plusriktning även i den här. Va? Den plus den blir ju den. Va? Så F2 blir då plus 3 newton i riktningen. Plus 3 newton i riktningen. Plus 1 newton i g-riktningen då. Alltså den sista då, Fn, den har ju då sin komposant då. Oj. Och den är ju också på samma sätt som Fg då. Den har ju bara en så att säga, den pekar ju precis i riktningen då. Fast nu är den ändå sådär positivt, pekar jag uppåt då. Så Fn blir då alltså 0 newton i i-riktningen plus 3 newton i j-riktningen då. Så när man ska summera och summan vektoriellt då med, liksom med matematik då, det man gör då är att man summerar ju då varje dimension för sig då rakt ner så här då. Så den resulterande kraften då, nettokraften på föremålet, summan av de här krafterna blir summan av den här kolumnen. Då ser vi minus 3 plus 0 plus 3 plus 0. Det blir 0, va? 0 newton i riktningen. Minus 1 minus 3 är minus 4. Plus 1 plus 3 blir också 0, va? Plus 0 newton i riktningen. Så summan av krafterna är alltså 0 då i mitt första exempel. Och nu har vi räknat ut det genom att göra ända ner till grunden så att säga. Vi ritar in ett koordinatsystem med enhetsvektorerna. Vi komposantuppdelar varje kraft så att de följer så att säga vårt koordinatsystem. Och sen summerar vi efter varje dimension då, det vill säga varje enhetsvektor då. Exempel 2 då. Här är vi ser det i princip samma sak. Nu ser vi också här i exempel 2 att vi har bara ritat ut själva föremålet. Så det här är ju faktiskt en korrekt friläggning. Det här var ju inte en korrekt friläggning. För här var ju, hade ju faktiskt ritat med bordet på något sätt. Då. Det ska man ju inte göra om man frilägger. Du ska ju bara rita ut det föremålet som krafterna verkar på. Så det här är egentligen en korrekt ritad figur. Då. Vi kan göra på samma sätt här då, va? Nu är det ju inte uppenbart kanske hur krafterna verkar. Va? Men titta här så. Här kan man ju liksom se, de här två var ju lika stora, så då blir det ju noll direkt där, va? Och de här två är ju också lika långa, va? Och de pekar ju liksom precis i motsatt riktning, så man kan ju bara titta på figuren så ser man ju att de där två tar ut varandra, de där två tar ut, va? Men alltså, om vi tittar på den här då, då är det inte helt självklart hur det ser ut, va? För det finns ju ingen som pekar i samma riktning då. Men tillvägagångssättet är ju precis densamma, va? Vi ritar in
våra enhetsvektorer då. I, J. Och komposantuppdelare då. Och nu ser vi att komposantuppdelningen av den här kraften är ju såklart bara i en riktning. Komposantuppdelningen av den här kraften är ju också bara i en riktning. Och komposantuppdelningen av den här då? Ja, här får vi ju faktiskt två riktningar va? Så, och så. Sådär va. Om vi kör samma skala som här i Newton per centimeter då. Då står det ju att F1, om vi tar varvet runt då. F1 är ju då bara 3 centimeter var det där va. 3 centimeter, eller 3 Newton. 3 Newton, alltså plus 3 Newton gånger I plus 0 Newton i riktningen. F2 är den där. Den var ju alltså minus 2 och det var också 2 upp va? Ja, 2 upp också. Så då har vi alltså minus 2 Newton gånger I plus 2 Newton i J-riktningen då. Och sen har vi Fg då. Och den hade ju 0 då. 0 Newton i I. Och sen var det minus 2 Newton i J. J-riktningen. Summerar. Den resulterande kraften. Summan av de krafterna blir resulterande kraften. Det är alltså plus 3 minus 2 plus 0, det blir plus 1 va? Plus 1 Newton i I-riktningen. 0 plus 2 minus 2, det blir 0 va? Så det blir plus 0 Newton i J-riktningen. Det här blev inte helt 0 va? Det blev faktiskt en resulterande kraft. Och den är alltså riktad 1 Newton i I-riktningen. Och den hade ingen I-komposant. Så den resulterande kraften här då, i figuren då, om jag ritar ut den då, är alltså någonting som är en centimeter riktad åt höger. Det är den resulterande kraften på min figur va. Så om vi tar Newtons lagar på det här nu då. Newtons första lag sa ju att om summan av krafterna är noll på ett föremål så befinner sig föremålet i vila eller rör sig med konstant hastighet. Det är ju figur 1 va? Där vart summan av krafterna noll va? Så det föremålet kan alltså inte accelerera då. Det är ett annat ord då för att säga att hastigheten är konstant eller att den är i vila. Att den inte är under acceleration. Figur 2 är summan av krafterna skild ifrån noll. Och då har vi faktiskt acceleration va. Så då kommer ju Newtons andra lag då. Newtons andra lag beskriver ju hur stor blir accelerationen va. Så Newtons första lag blir liksom indirekt då, att om summan av krafterna inte är noll, då kommer ju så att säga föremålet att accelerera. Va? Det får vi ju av Newtons första lag egentligen. Då. Eftersom kriteriet inte är uppfyllt och det enda som är kvar är att föremålet måste då i så fall accelerera. Men Newtons andra lag, vad Newtons andra lag säger är att hur föremålet kommer att accelerera. Alltså hur stor accelerationen blir. Va?